Nu i juni är det ett år sedan Jonas Jönsson tillträdde som kommunchef i Åstorps kommun. Det har varit ett händelserikt första år som framförallt har kretsat kring coronapandemin. Vi mötte upp Jonas för en liten pratstund. Nu har du varit kommunchef i Åstorps kommun i över ett år. Hur känns det? Det känns jättebra. Det känns fantastiskt roligt. Det känns också att det har gått otroligt fort det här året. Men det har absolut varit ett år som har varit präglat av att vi har gått igenom en pandemi. Men vi har också gått igenom det tillsammans och gjort det på ett bra sätt, även om det har varit tufft i många stunder. Men jag är hemskt glad att vara här och känner att det är mycket som är på gång. Hur har året varit? Nej, men det blev lite grann som jag sa tidigare, att det har varit ett år som har präglat av en pandemi. Men det har också varit ett händelserikt år och ett år där vi har tagit stora kliv framåt. Inte minst när man ser på digitalisering där vi nu träffas på helt andra sätt än vi gjorde innan pandemin. Så det var ett år präglat av utveckling och utmaning. Vad ser du fortsatt fram emot i arbetet som kommunchef i Åstorps kommun? Jag ser fram emot framförallt att komma ut och träffa alla fantastiska medarbetare i verksamheterna. Jag ser fram emot att komma ut och möta alla företagare som hjälper till att lyfta kommunen. Jag ser också fram emot att börja arbeta med vår nya kommunvision, Åstorp 2030, södra staden med mod att pröva nya vägar. Vilket förpliktigar att vi verkligen ska vara modiga, sticka ut och testa nya saker tillsammans. Vad var det som lockade dig till just Åstorps kommun? Nej, men att jag blev lockad till Åstorps kommun, det beror på flera saker. Det första kan man säga är att jag tidigare arbetat i Åstorp och hade en väldigt god bild när jag slutade här och ville gärna komma tillbaka längre fram. Så när det dök upp så fanns det nära i tanken. Men det som också lockar är det fantastiska läget som Åstorp befinner sig i, rent geografiskt. Men också den delen att vi finns som en del av familjen Helsingborg med alla de förutsättningar och möjligheter det bjuder på. Så jag ser att Åstorp har alla möjligheter att fortsätta den fina utvecklingsresan och ta ännu fler steg mot en fin och attraktiv kommun.